learningphrases.com. Моля, абонирай се за моя YouTube канал. Замърсявам въздуха. Att förorena luften. Att förorena luften. Att förorena luften. Задоволявам нуждата на клиент. Att tillgodose ett kundbehov. Att tillgodose ett kundbehov. Att tillgodose ett kundbehov. Objavam nov produkt. Att tillkännage en ny produkt. Att tillkännage en ny produkt. Att tillkännage en ny produkt. Поздравявам нов съсед. Att hälsa på en ny granne. Att hälsa på en ny granne. Att hälsa på en ny granne. Затварям вратата. Att stänga dörren. Att stänga dörren. Att stänga dörren. Унижавам някого. Att förödmjuka någon. Att förödmjuka någon. Att förödmjuka någon. Принадлежа на група. Att tillhöra en grupp. Att tillhöra en grupp. Att tillhöra en grupp. Подкрепям кандидат. Att stödja en kandidat. Att stödja en kandidat. Att stödja en kandidat. Смилам храна. Att smälta mat. Att smälta mat. Att smälta mat. Избирам опция.
att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Получавам втори шанс. Att få en andra chans. Att få en andra chans. Att få en andra chans. Исключвам някого от група. Att utesluta någon från en grupp. Att utesluta någon från en grupp. Att utesluta någon från en grupp. Разрешавам проблема. Att lösa problemet. Att lösa problemet. Att lösa problemet. Почивам се. Att ta en paus. Att ta en paus. Att ta en paus. Копая дупка в земята. Att gräva ett hål i marken. Att gräva ett hål i marken. Att gräva ett hål i marken. Държа се като дете. Att agera som ett barn. Att agera som ett barn. Att agera som ett barn. Сблъсквам се с трудности. Att möta vissa svårigheter. Att möta vissa svårigheter. Att möta vissa svårigheter. Содержа глутен. Att innehålla gluten. Att innehålla gluten. Att innehålla gluten. Восхищавам се на някого. Att beundra någon. Att beundra någon. Att beundra någon. Dirigerar orkester.
att dirigera en orkester. Att dirigera en orkester. Att dirigera en orkester. Отказвам молба. Att neka en begäran. Att neka en begäran. Att neka en begäran. Не наранявам никого. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Отговарям на въпрос. Att svara på en fråga. Att svara på en fråga. Att svara på en fråga. Попълвам формуляр. Att fylla i ett formulär. Att fylla i ett formulär. Att fylla i ett formulär. Повтарям изречението. Att upprepa meningen. Att upprepa meningen. Att upprepa meningen. Сътрудничи на полицията. Att samarbeta med polisen. Att samarbeta med polisen. Att samarbeta med polisen. Управлявам компания. Att leda ett företag. Att leda ett företag. Att leda ett företag. Хващам такси. Att ta en taxi. Att ta en taxi. Att ta en taxi. Провалям се на тест. Att missa ett test.
Att missa ett test. Att missa ett test. Работя в фабрика. Att arbeta på en fabrik. Att arbeta på en fabrik. Att arbeta på en fabrik. Печеля изборите. Att vinna valet. Att vinna valet. Att vinna valet. Отварям прозореца. Att öppna fönstret. Att öppna fönstret. Att öppna fönstret. Отказвам цигарите. Att sluta röka. Att sluta röka. Att sluta röka. Бързам. Att skynda på. Att skynda på. Att skynda på. Намалявам безработицата. Att minska arbetslösheten. Att minska arbetslösheten. Att minska arbetslösheten. Управлявам света. Att styra världen. Att styra världen. Att styra världen. Полудявам. Att bli galen. Att bli galen. Att bli galen. Качвам се на самолет. Att gå ombord ett plan. Att gå ombord ett plan. Att gå ombord ett plan. Осигурявам стимул. Att ge ett incitament. Att ge ett incitament. Att ge ett incitament. Прибивам някого.
Att slå någon. Att slå någon. Att slå någon. Törsja fail. Att söka en fil. Att söka en fil. Att söka en fil. Отричам се от насилието. Att avstå från våld. Att avstå från våld. Att avstå från våld. Боря се за справедливост. Att kämpa för rättvisa. Att kämpa för rättvisa. Att kämpa för rättvisa. Дърпам щепсела. Att dra ut kontakten. Att dra ut kontakten. Att dra ut kontakten. Убивам муха. Att döda en fluga. Att döda en fluga. Att döda en fluga. Обсъждам тема. Att diskutera ett ämne. Att diskutera ett ämne. Att diskutera ett ämne. Разхождам кучето. Att gå ut med hunden. Att gå ut med hunden. Att gå ut med hunden. Обучавам служител. Att utbilda en anställd. Att utbilda en anställd. Att utbilda en anställd. Умирам от коронавирус. Att dö av coronaviruset. Att dö av coronaviruset. Att dö av coronaviruset.
Обръщам се към публика. Att adressera en publik. Att adressera en publik. Att adressera en publik. Svaljam pesen. Att ladda ner en låt. Att ladda ner en låt. Att ladda ner en låt. Krije se v gorata. Att gömma sig i skogen. Att gömma sig i skogen. Att gömma sig i skogen. Formiram pravitelstvo. Att bilda en regering. Att bilda en regering. Att bilda en regering. Identifiziram za podozrjan. Att identifiera den misstänkta. Att identifiera den misstänkta. Att identifiera den misstänkta. Umnožavam usiljata se. Att multiplicera ansträngningar. Att multiplicera ansträngningar. Att multiplicera ansträngningar. Придобивам познание. Att förvärva kunskap. Att förvärva kunskap. Att förvärva kunskap. Признавам престъпление. Att erkänna ett brott. Att erkänna ett brott. Att erkänna ett brott. Начислявам такса. Att ta ut en avgift. Att ta ut en avgift. Att ta ut en avgift. Miriša dobre. Att lukta gott. Att lukta gott. Att lukta gott.
Pia chai. Att dricka te. Att dricka te. Att dricka te. Чукам на вратата. Att knacka på dörren. Att knacka på dörren. Att knacka på dörren. Приближавам куче. Att närma sig en hund. Att närma sig en hund. Att närma sig en hund. Умирам млад. Att dö ung. Att dö ung. Att dö ung. Испращам съобщение. Att skicka ett meddelande. Att skicka ett meddelande. Att skicka ett meddelande. Влюбвамсе. Att bli kär. Att bli kär. Att bli kär. Говоря за нещо. Att prata om något. Att prata om något. Att prata om något. Украсявам стаята си. Att dekorera ditt rum. Att dekorera ditt rum. Att dekorera ditt rum. Обяснявам шега. Att förklara ett skämt. Att förklara ett skämt. Att förklara ett skämt. Включвам компютъра. Att slå på datorn. Att slå på datorn. Att slå på datorn.
Balansiram. Att upprätthålla en balans. Att upprätthålla en balans. Att upprätthålla en balans. Обърквам някого с някой друг. Att förvirra någon med någon annan. Att förvirra någon med någon annan. Att förvirra någon med någon annan. Нарушавам закона. Att bryta mot lagen. Att bryta mot lagen. Att bryta mot lagen. Управлявам страна. Att styra ett land. Att styra ett land. Att styra ett land. Кандидатствам за работа. Att söka ett jobb. Att söka ett jobb. Att söka ett jobb. Променям света. Att förändra världen. Att förändra världen. Att förändra världen. Сгъвам хартиен самолет. Att vika ett pappersflygplan. Att vika ett pappersflygplan. Att vika ett pappersflygplan. Kopieram file. Att kopiera en fil. Att kopiera en fil. Att kopiera en fil. Взимам изпит. Att klara ett prov. Att klara ett prov. Att klara ett prov. Внасям стоки от друга страна. Att importera varor från ett annat land. Att importera varor från ett annat land. Att importera varor från ett annat land.
Постигам цел. Att uppnå ett mål. Att uppnå ett mål. Att uppnå ett mål. Убеждавам някого да направи нещо. Att övertyga någon att göra något. Att övertyga någon att göra något. Att övertyga någon att göra något. Крещя в микрофона. Att skrika in i mikrofonen. Att skrika in i mikrofonen. Att skrika in i mikrofonen. Атакувам някого. Att attackera någon. Att attackera någon. Att attackera någon. Взимам уроци по пиано. Att ta pianolektioner. Att ta pianolektioner. Att ta pianolektioner. Причинявам неприятности. Att orsaka problem. Att orsaka problem. Att orsaka problem. Маркирам вододел. Att vara en vändpunkt. Att vara en vändpunkt. Att vara en vändpunkt. Создава файл. Att skapa en fil. Att skapa en fil. Att skapa en fil. Убеждам някого. Att förolämpa någon. Att förolämpa någon. Att förolämpa någon. Погребвам някого. Att begrava någon. Att begrava någon. Att begrava någon.
Doja krava. Att mjölka en ko. Att mjölka en ko. Att mjölka en ko. Принуждавам някого да направи нещо. Att tvinga någon att göra något. Att tvinga någon att göra något. Att tvinga någon att göra något. Откривам истината. Att upptäcka sanningen. Att upptäcka sanningen. Att upptäcka sanningen. Държим се за ръка. Att hålla händer. Att hålla händer. Att hålla händer. Основавам компания. Att grunda ett företag. Att grunda ett företag. Att grunda ett företag. Использвам телефон. Att använda en telefon. Att använda en telefon. Att använda en telefon. Започвам да разбирам. Att börja förstå. Att börja förstå. Att börja förstå. Вярвам в Бог. Att tro på Gud. Att tro på Gud. Att tro på Gud. Познавам възрастта на човек. Att gissa en persons ålder. Att gissa en persons ålder. Att gissa en persons ålder. Очаквам най-лошото. Att förvänta sig det värsta. Att förvänta sig det värsta. Att förvänta sig det värsta. Objavam vojna.
förklara krig. Att förklara krig. Att förklara krig. Пътувам в чужбина. Att resa utomlands. Att resa utomlands. Att resa utomlands. Възползвам се от възможност. Att ta tillfället i akt. Att ta tillfället i akt. Att ta tillfället i akt. Открадвам диамант. Att stjäla en diamant. Att stjäla en diamant. Att stjäla en diamant. Гоня зли духове. Att förvisa dåligt humör. Att förvisa dåligt humör. Att förvisa dåligt humör. Защитавам свидетел. Att skydda ett vittne. Att skydda ett vittne. Att skydda ett vittne. Нося оръжие. Att bära en pistol. Att bära en pistol. Att bära en pistol. Kolinicha. Att knäböja. Att knäböja. Att knäböja. Присъединявам се към политическа партия. Att gå med i ett politiskt parti. Att gå med i ett politiskt parti. Att gå med i ett politiskt parti. Позволявам на някого да направи нещо. Att låta någon göra något. Att låta någon göra något. Att låta någon
göra något. Докосвам нейната кожа. Att röra vid hennes hud. Att röra vid hennes hud. Att röra vid hennes hud. Хвърлям камък. Att kasta en sten. Att kasta en sten. Att kasta en sten. Отдръпвам се. Att gå åt sidan. Att gå åt sidan. Att gå åt sidan. Струва цяло състояние. Att kosta en förmögenhet. Att kosta en förmögenhet. Att kosta en förmögenhet. Согласявам се с някого. Att komma överens med någon. Att komma överens med någon. Att komma överens med någon. Тръгвам си. Att gå iväg. Att gå iväg. Att gå iväg. Суша прането. Att torka tvätten. Att torka tvätten. Att torka tvätten. Арестувам престъпник. Att gripa en brottsling. Att gripa en brottsling. Att gripa en brottsling. Letja до луната. Att flyga till månen. Att flyga till månen. Att flyga till månen. Пресмятам маржа на печалбата. För att beräkna vinstmarginalen. För att beräkna vinstmarginalen. För att beräkna vinstmarginalen.
Обличам се като принцеса. Att klä sig som en prinsessa. Att klä sig som en prinsessa. Att klä sig som en prinsessa. Потискам хората. Att förtrycka människor. Att förtrycka människor. Att förtrycka människor. Деля стая. Att dela ett rum. Att dela ett rum. Att dela ett rum. Посрещам някого. Att välkomna någon. Att välkomna någon. Att välkomna någon. Заспивам. Att somna. Att somna. Att somna. Чета писмо. Att läsa ett brev. Att läsa ett brev. Att läsa ett brev. Imitiram някого. Att imitera någon. Att imitera någon. Att imitera någon. Рисувам картина. Att rita en bild. Att rita en bild. Att rita en bild. Понасям риск. Att ta en risk. Att ta en risk. Att ta en risk. Вземам решение. Att bestämma sig. Att bestämma sig. Att bestämma sig. Викам линейка. Att ringa en ambulans. Att ringa en ambulans. Att ringa en ambulans.
Решавам да направя нещо. Att bestämma sig för att göra något. Att bestämma sig för att göra något. Att bestämma sig för att göra något. Давам пари на заем. Att låna ut pengar. Att låna ut pengar. Att låna ut pengar. Sporas учителя. Att argumentera med läraren. Att argumentera med läraren. Att argumentera med läraren. Дарявам кръв. Att donera blod. Att donera blod. Att donera blod. Оседлавам кон. Att sadla en häst. Att sadla en häst. Att sadla en häst. Приемам покана. Att acceptera en inbjudan. Att acceptera en inbjudan. Att acceptera en inbjudan. Играя по правилата. Att spela efter reglerna. Att spela efter reglerna. Att spela efter reglerna. Вдигам тежести. Att lyfta vikter. Att lyfta vikter. Att lyfta vikter. Игнорирам съобщение. Att ignorera ett meddelande. Att ignorera ett meddelande. Att ignorera ett meddelande. Аплодирам някого. Att applådera någon. Att applådera någon. Att applådera någon. Представям си мирен свят.
Att föreställa sig en fredlig värld. Att föreställa sig en fredlig värld. Att föreställa sig en fredlig värld. Обещавам да помогна. Att lova att hjälpa. Att lova att hjälpa. Att lova att hjälpa. Каня някого на парти. Att bjuda in någon till en fest. Att bjuda in någon till en fest. Att bjuda in någon till en fest. Присъствам на среща. Att delta i ett möte. Att delta i ett möte. Att delta i ett möte. Описвам човек. Att beskriva en person. Att beskriva en person. Att beskriva en person. Планирам сватба. Att planera ett bröllop. Att planera ett bröllop. Att planera ett bröllop. Следвай сърцето си. Att följa ditt hjärta. Att följa ditt hjärta. Att följa ditt hjärta. Моля за милост. Att be om nåd. Att be om nåd. Att be om nåd. Забравям паролата. Att glömma lösenordet. Att glömma lösenordet. Att glömma lösenordet. Купувам книга. Att köpa en bok. Att köpa en bok. Att köpa en bok.
Признавам грешка. Att erkänna ett misstag. Att erkänna ett misstag. Att erkänna ett misstag. Спазвам закона. Att lyda lagen. Att lyda lagen. Att lyda lagen. Гласувам. Att rösta. Att rösta. Att rösta. Завършвам задача за 7 дни. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Att slutföra en uppgift på 7 dagar. Чистя банята. Att städa badrummet. Att städa badrummet. Att städa badrummet. Танцувам с някого. Att dansa med någon. Att dansa med någon. Att dansa med någon. Наслаждавам се на момента. Att njuta av ögonblicket. Att njuta av ögonblicket. Att njuta av ögonblicket. Давам совет. Att ge ett råd. Att ge ett råd. Att ge ett råd. Правя услуга на някого. Att göra någon en tjänst. Att göra någon en tjänst. Att göra någon en tjänst. Страдам от депресия. Att lida av depression. Att lida av depression. Att lida av depression.
Колекционирам марки. Att samla frimärken. Att samla frimärken. Att samla frimärken. Предизвиквам някого. Att utmana någon. Att utmana någon. Att utmana någon. Не знам нищо. Att inte veta någonting. Att inte veta någonting. Att inte veta någonting. Мисля за нещо. Att tänka på något. Att tänka på något. Att tänka på något. Ставам адвокат. Att bli advokat. Att bli advokat. Att bli advokat. Och teglam offerta. Att dra tillbaka ett erbjudande. Att dra tillbaka ett erbjudande. Att dra tillbaka ett erbjudande. Не се отказвам. Att aldrig ge upp. Att aldrig ge upp. Att aldrig ge upp. Желая някого. Att åtrå någon. Att åtrå någon. Att åtrå någon. Изземам нелегални оръжия. Att beslagta olagliga skjutvapen. Att beslagta olagliga skjutvapen. Att beslagta olagliga skjutvapen. Извинявам се на някого за нещо. Att be om ursäkt till någon för något. Att be om ursäkt till någon för något. Att be om ursäkt till någon för något.
Уважавам други религии. Att respektera andra religioner. Att respektera andra religioner. Att respektera andra religioner. Расстройва някого. Att uppröra någon. Att uppröra någon. Att uppröra någon. Помагам на някого. Att hjälpa någon. Att hjälpa någon. Att hjälpa någon. Objavljam se za vinoven. Att erkänna sig skyldig. Att erkänna sig skyldig. Att erkänna sig skyldig. Боли ме главата. Att ha huvudvärk. Att ha huvudvärk. Att ha huvudvärk. Поръчвам пица. Att beställa en pizza. Att beställa en pizza. Att beställa en pizza. Varja jajce. Att koka ägg. Att koka ägg. Att koka ägg. Отпускам заем. Att bevilja ett lån. Att bevilja ett lån. Att bevilja ett lån. Държа се като възрастен. Att agera som en vuxen. Att agera som en vuxen. Att agera som en vuxen. Откривам отговор на въпроса. Att hitta svar på frågan. Att hitta svar på frågan. Att hitta svar på frågan. Istrivam, файл или папка.
radera en fil eller mapp. Att radera en fil eller mapp. Att radera en fil eller mapp. Построявам мост. Att bygga en bro. Att bygga en bro. Att bygga en bro. Празнувам рожден ден. Att fira en födelsedag. Att fira en födelsedag. Att fira en födelsedag. Готве урис. Att laga ris. Att laga ris. Att laga ris. Храня животно. Att mata ett djur. Att mata ett djur. Att mata ett djur. Разрязвам тортата на парчета. Att dela en kaka i bitar. Att dela en kaka i bitar. Att dela en kaka i bitar. Мия си зъбите. Att borsta tänder. Att borsta tänder. Att borsta tänder. Слушам внимательно. Att lyssna noga. Att lyssna noga. Att lyssna noga. Печеля пари. Att tjäna pengar. Att tjäna pengar. Att tjäna pengar. Поправим кола. Att reparera en bil. Att reparera en bil. Att reparera en bil. Преместvam se в Париж.
Att flytta till Paris. Att flytta till Paris. Att flytta till Paris. Прохосвам пари. Att slösa bort pengar. Att slösa bort pengar. Att slösa bort pengar. Моля се на Бог. Att be till Gud. Att be till Gud. Att be till Gud. Изказвам мнение за нещо. Att uttrycka en åsikt om något. Att uttrycka en åsikt om något. Att uttrycka en åsikt om något. Срещам се лице в лице с някого. Att träffas personligen. Att träffas personligen. Att träffas personligen. Някой ми липсва. Att sakna någon. Att sakna någon. Att sakna någon. Правя прогноза за времето. Att förutsäga vädret. Att förutsäga vädret. Att förutsäga vädret. Спасявам живот. Att rädda ett liv. Att rädda ett liv. Att rädda ett liv. Убирам банка. Att råna en bank. Att råna en bank. Att råna en bank. Рисувам автопортрет. Att måla ett självporträtt. Att måla ett självporträtt. Att måla ett självporträtt.
Приключвам договор. Att ingå i ett kontrakt. Att ingå i ett kontrakt. Att ingå i ett kontrakt. Как да насърчиш някой да се храни здравословно? Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Hur man kan uppmuntra någon att äta hälsosamt. Прегръщам приятел. Att krama en vän. Att krama en vän. Att krama en vän. Управлявам екип. Att leda ett team. Att leda ett team. Att leda ett team. Катера се на дърво. Att klättra i ett träd. Att klättra i ett träd. Att klättra i ett träd. Запазвам мълчание. Att vara tyst. Att vara tyst. Att vara tyst. Носе очила. Att bära glasögon. Att bära glasögon. Att bära glasögon. Восстановявам града. Att bygga om staden. Att bygga om staden. Att bygga om staden. Pisha e-mail. Att skriva ett e-postmeddelande. Att skriva ett e-postmeddelande. Att skriva ett e-postmeddelande. Продавам продукт. Att sälja en produkt. Att sälja en produkt. Att sälja en produkt.
Завръщам се у дома. Att återvända hem. Att återvända hem. Att återvända hem. Увеличавам снимка. Att förstora ett foto. Att förstora ett foto. Att förstora ett foto. Спелувам дума. Att stava ett ord. Att stava ett ord. Att stava ett ord. Освобождавам заложник. Att befria en gisslan. Att befria en gisslan. Att befria en gisslan. Пържа яйце. Att steka ett ägg. Att steka ett ägg. Att steka ett ägg. Исполнявам обещание. Att uppfylla ett löfte. Att uppfylla ett löfte. Att uppfylla ett löfte. Уча немски. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Ям яблоко. Att äta ett äpple. Att äta ett äpple. Att äta ett äpple. Organiserar projekt. Att organisera ett projekt. Att organisera ett projekt. Att organisera ett projekt. Говоря език. Att tala ett språk. Att tala ett språk.
Att tala ett språk. Появявам се по телевизията. Att visas på TV. Att visas på TV. Att visas på TV. Притежавам кола. Att äga en bil. Att äga en bil. Att äga en bil. Постигам целта. Att nå målet. Att nå målet. Att nå målet. Затръшвам вратата. Att smälla i dörren. Att smälla i dörren. Att smälla i dörren. Образовам. Att utbilda sig själv. Att utbilda sig själv. Att utbilda sig själv. Прощавам на някого. Att förlåta någon. Att förlåta någon. Att förlåta någon. Преживявам земетресение. Att överleva en jordbävning. Att överleva en jordbävning. Att överleva en jordbävning. Бягам в маратон. Att springa ett maraton. Att springa ett maraton. Att springa ett maraton. Konfiskuvam nešto. Att konfiskera något. Att konfiskera något. Att konfiskera något. Peja pesen. Att sjunga en sång. Att sjunga en sång. Att sjunga en sång. Miriša lošu.
Att lukta illa. Att lukta illa. Att lukta illa. Режа си ногтите. Att klippa naglarna. Att klippa naglarna. Att klippa naglarna. Броя до 10. Att räkna till 10. Att räkna till 10. Att räkna till 10. Pazja tajna. Att hålla en hemlighet. Att hålla en hemlighet. Att hålla en hemlighet. Не наранявам никого. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Att inte skada någon. Уничтожавам нещо. Att förstöra något. Att förstöra något. Att förstöra något. Вдъхновявам другите. Att inspirera andra. Att inspirera andra. Att inspirera andra. Предсказвам бъдещето. Att spå framtiden. Att spå framtiden. Att spå framtiden. Пренебрегвам последствията. Att ignorera konsekvenser. Att ignorera konsekvenser. Att ignorera konsekvenser. Лыжа. Att ljuga. Att ljuga. Att ljuga. Провеждам анкета. Att genomföra en undersökning. Att genomföra en undersökning. Att genomföra
en undersökning. Завися от нещо. Att vara beroende av någon. Att vara beroende av någon. Att vara beroende av någon. Умиротворявам регион. Att pacificera en region. Att pacificera en region. Att pacificera en region. Плача като дете. Att gråta som ett barn. Att gråta som ett barn. Att gråta som ett barn. Пресичам пътя. Att korsa vägen. Att korsa vägen. Att korsa vägen. Закъснявам. Att vara sen. Att vara sen. Att vara sen. Преподавам немски. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Att lära sig tyska. Привличам внимание. Att få uppmärksamhet. Att få uppmärksamhet. Att få uppmärksamhet. Не изоставям никого. Att inte lämna någon bakom. Att inte lämna någon bakom. Att inte lämna någon bakom. Спирам музиката за малко. Att pausa musiken. Att pausa musiken. Att pausa musiken. Питам въпрос. Att ställa en fråga.
Att ställa en fråga. Att ställa en fråga. Разбирам менталитета. Att förstå mentaliteten. Att förstå mentaliteten. Att förstå mentaliteten. Живея в Берлин. Att bo i Berlin. Att bo i Berlin. Att bo i Berlin. Прибавим малку захар. För att tillsätta lite socker. För att tillsätta lite socker. För att tillsätta lite socker. Преследвам цел. Att sträva efter ett mål. Att sträva efter ett mål. Att sträva efter ett mål. Целувам жаба. Att kyssa en groda. Att kyssa en groda. Att kyssa en groda. Потапям лодка. Att sjunka en båt. Att sjunka en båt. Att sjunka en båt. Избягвам проблеми. Att undvika problem. Att undvika problem. Att undvika problem. Завиждам на някого за нещо. Att avundas någon för något. Att avundas någon för något. Att avundas någon för något. Карам колело. Att cykla. Att cykla. Att cykla. Гледам film. Att se en film. Att se en film.
Att se en film. Вярвам на приятел. Att lita på en vän. Att lita på en vän. Att lita på en vän. Подкрепям родители. Att stödja föräldrar. Att stödja föräldrar. Att stödja föräldrar. Женя се за жена. Att gifta sig med en kvinna. Att gifta sig med en kvinna. Att gifta sig med en kvinna. Придружавам някого до летището. Att följa med någon till flygplatsen. Att följa med någon till flygplatsen. Att följa med någon till flygplatsen. Предавам някого. Att förråda någon. Att förråda någon. Att förråda någon. Оставам жив. Att hålla sig vid liv. Att hålla sig vid liv. Att hålla sig vid liv. Устоявам на изкушението. Att motstå frestelser. Att motstå frestelser. Att motstå frestelser. Мера кръвно налягане. Att mäta blodtrycket. Att mäta blodtrycket. Att mäta blodtrycket. Чувствам срам. Att skämmas. Att skämmas. Att skämmas. Сканирам паспорта си. Att skanna ditt pass.
att skanna ditt pass. Att skanna ditt pass. Бързам спре ценката. Att rusa till dem. Att rusa till dem. Att rusa till dem. Гледам напред. Att se framåt. Att se framåt. Att se framåt. Предлагам чаша кафе. Att erbjuda en kopp kaffe. Att erbjuda en kopp kaffe. Att erbjuda en kopp kaffe. Испразвам чаша. Att tömma ett glas. Att tömma ett glas. Att tömma ett glas. Боядисвам се косата. Att färga håret. Att färga håret. Att färga håret. Губя контрол. Att förlora kontrollen. Att förlora kontrollen. Att förlora kontrollen. Хващам пеперуда. Att fånga en fjäril. Att fånga en fjäril. Att fånga en fjäril. Паля свещ. Att tända ett ljus. Att tända ett ljus. Att tända ett ljus. Поливам растения. Att vattna växter. Att vattna växter. Att vattna växter. Уреждам среща. Att ordna ett möte.
Att ordna ett möte. Att ordna ett möte. Karam kula. Att köra en bil. Att köra en bil. Att köra en bil. Получавам Нобеловата награда. Att få Nobelpriset. Att få Nobelpriset. Att få Nobelpriset. Избирам опция. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Att välja ett alternativ. Абонирам се за YouTube канал. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Att prenumerera på en YouTube-kanal. Здрависвам се. Att skaka hand. Att skaka hand. Att skaka hand. Завършвам първи. Att vara klar först. Att vara klar först. Att vara klar först. Исследвам света. Att utforska världen. Att utforska världen. Att utforska världen. Хапя някого. Att bita någon. Att bita någon. Att bita någon. Изграждам доверие. Att bygga självförtroende. Att bygga självförtroende. Att bygga självförtroende. Привеждам документ. Att översätta ett dokument. Att översätta ett dokument. Att översätta ett dokument. Надебелявам.
Att gå upp i vikt. Att gå upp i vikt. Att gå upp i vikt. Отпечатвам книга. Att skriva ut en bok. Att skriva ut en bok. Att skriva ut en bok. Оправдавам нещо. Att rättfärdiga något. Att rättfärdiga något. Att rättfärdiga något. Прехвърлям файл. Att överföra en fil. Att överföra en fil. Att överföra en fil. Impeachvam president. Att anklaga en president. Att anklaga en president. Att anklaga en president. Галя някого. Att smeka någon. Att smeka någon. Att smeka någon. Упражнявам се всеки ден. Att träna dagligen. Att träna dagligen. Att träna dagligen. Уча цяла нощ. Att studera hela natten. Att studera hela natten. Att studera hela natten. Крещя име. Att skrika ett namn. Att skrika ett namn. Att skrika ett namn. learningphrases.com Моля, абонирай се за моя YouTube канал.